Aj! Men Linnea, det går inte mer. Gumman. Igen! Då får du göra igen. Icke du tar dem med, den går sönder. Ja! Men det gör inte det. Men det blir här. Ja, det kan inte stå. Kom! Ja, läpp den där. Där kan du ha den. Så kan du ha den. Ja. Som en som välkomnar en ner. Ja. En på var sida. Ja. Så. Det var fin. Ja. Då kan ni gå upp och åka en gång till. Så kan vi. Den ska stå där, ja. En, två, tre! Nej! Icke. Jag vill ju ha fina hela ballonger länge. Du kan se lite ballonger nu. Ja. Ja. Och så kan du lägga den här. En ballong är lite annorlunda. Ja, den ena.